Få saker har omdebatterats så mycket som hälso- och sjukvården. Sedan den så kallade SOTE-reformen blev verklighet efter årtionden av olika vändningar inleddes den största reformen på över 50 år. Sådana här förändringar känns och syns överallt. Tjänstemän och förtroendevalda har haft hisnande summor på sina bord. Men den här förändringen ger möjlighet, alla tiders möjlighet, till förändring och förbättring. Vi tog reda på vad som hände efter valet 2022. Vi talade med politiker som sitter vid det bord där beslut fattas. Eftersom medlen är begränsade tvingas man välja när, var och hur vården ska ges. Det här är ingen lätt uppgift, men för SFP har vi en gemensam vision. Vi vill ha närservice på eget modersmål av hög kvalitet. Nyland är en region som växer ordentligt, där närservice blivit annorlunda och inte lika omfattande och där enheter också stängt ner. Men också områden där man vågat testa på något nytt, till och med så att man premierat medarbetare för att det stannat. Vi landar i Östra Nylands välfärdsområde och träffar Mikaela Nolander och Elin Blomqvist. Som välfärdsområde är det ett ganska litet sådant. Men samtidigt kämpar man med liknande utmaningar som alla andra och sparkraven präglar en del av vardagen. Som Elin säger när vi träffar henne, här har jag faktiskt lärt mig massor. Jag ville vara med och bygga upp något helt nytt och jag ville liksom ta tag i den där organisationen och försöka få den att fungera. Att plötsligt glömma så att säga det där kommuntänket helt och hållet, komma ihåg att vi är en grupp och en region. Det är ingen skillnad, kommer du från Borgå, Askola, Sibbo eller Lovisa, Lappträsk, så ska du se på helheten. Och det som jag tycker att har varit jätteglädjande att höra har varit det att hemskt många har sagt att de inte egentligen märkte någon stor skillnad när den här själva flytten hände 2023 vid årsskiftet eller början av 2023. Att de fortfarande gick till samma hälsocentral som tidigare och sen märkte de att här står också Östra Nyland istället för Borgå eller Lovisa. Och det var ju meningen. Och jag känner att jag har liksom lärt mig otroligt mycket på det här ett och halvt året som här har varit. Och jag har kanske blivit biten av den där social- och hälsovårdsbubblan på ett helt annat sätt än vad jag någonsin hade kunnat ana. Jag hade kanske hoppats på att vi skulle ha mera tid att fokusera på service och att lägga om servicen så att vi har mera förebyggande åtgärder, att vi satsar mera på primärhälsovården istället för den specialiserade sjukvården. Vi har projekt där vi försöker åtgärda de här frågorna också, men det borde vara mer genomgripande. För sen den största utmaningen som vi har är personalbristen. Eller vi får personal, men det är via sådana uthyrningsföretag. Och vi skulle förstås vilja anställa i välfärdsområdet. Så det här är den absolut enskilt största frågan som vi tampas med nu. Och det är jättedyrt att hyra via olika företag. När vi går igenom den här ganska tuffa perioden nu där vi har inlett de här omstruktureringarna, att vi sen om 5-10 år kan säga att hej, vi lyckades. Men jag tror som i alla svåra frågor att genom att kommunicera, sätta oss ner med invånarna, förklara varför vi gör det och vad som ska bli bättre på sikt, så tror jag att vi kan klara av det. Men tuffa diskussioner har vi definitivt framför oss med invånarna. I Östra Nyland så är svenskans ställning relativt stark. Sen har vi förstås utmaningar att viss personal inte talar svenska. Och då har vi gått in för det där. Det ska erbjudas möjlighet att lära sig. Så att det finns utmaningar. Men i och med att vi är ett så starkt tvåspråkigt område så har vi lyckats ganska bra när vi har lagt grunden. I Vanda och Kärvo är livet som svenskspråkig inte alltid lätt. Som politiker måste man prioritera nätverk och ständigt försöka få stöd för att få igenom skrivningar och en förståelse för det svenska. Patrik Karlsson och Hanna Holmberg Soto har från början hållit ihop och arbetat hårt för svenskspråkig service i området. Och det finns så att säga möjlighet att få service. Och i synnerhet Kärvo då, som kom med in, när vi är två städer bara. Så jag menar, Kärvo hade ju ingen svensk service förut. Och nu får de svensk service.
till exempel också alla dagis och skolbarn och sådär. Så nu får de den servicen, även på svenska. Det har de inte fått tid. För att när vi fick första utkastet till strategin så fanns det egentligen bara på ett ställe nämnt att man det här med svenskspråkiga överhuvudtaget. Så då fick jag ju nog med vissa andra partiordförande eller partigruppordförande då diskutera en hel del, och så måste jag också diskutera med vår direktör att nu vill jag faktiskt att nästa gång det kommer nästa utkast av det här förslaget, så då måste finnas skrivningar om det. Och det blev det sen, och det blev två starka stycken egentligen, två starka stycken som kom med sen. Och jag menar, utan det så skulle det ha varit otroligt tungt. Vad är riskerna och vad är möjligheterna med att till exempel centralisera service? På vårt område är det som bra exempel att man har varit mån om att behålla till exempel närservice för tandvård, som har varit till exempel delar av skolbyggnader och små utrymmen. Och sen har jag lärt mig att det problemet med det är bara det att till exempel den nya teknologin gör att vi på riktigt behöver, att det inte liksom är möjligt att ha de instrumenterna på de här små ställena som fungerar som närservice, utan centralisering är enda möjligheten att få liksom den bästa servicen. Som jag är orolig över så är speciellt socialvården. Hälsovården har en liksom bredare och starkare på något sätt roll inom hela social- och hälsovårdsfrågorna också nationellt. Och det där och det som kanske speciellt nu man måste se efter är hur socialvårdens ställning och hur den kommer att vara, och kanske liksom få fram förståelsen för den, att den liksom är inte någonting som bara kompletterar hälsovården, utan att den på riktigt har en jättestark egen roll. Då vi besöker Västra Nyland en kväll i maj träffar vi Karin Sederlöf och Veronica Renkivi, som berättar om svårigheter med många beslut, men också känslan av att man är på rätt väg framåt. Invånarna tar ganska aktiv kontakt, och det är jag väldigt glad för. Förstås när det kommer information om att vissa nedläggningar eller nedkärningar kan vara på kommande, så särskilt då kommer det en hel del respons. Och jag är själv väldigt tacksam för att få föra den här dialogen, och för det mesta så är jag ju av samma åsikt, och vår grupp är av samma åsikt som invånarna nu senast, till exempel i fråga om Lojo BB. Alltså den här dygnet runt jouren i Raseborg så har ju varit jätteviktig för det här området. Och där har det också gått att få service på sitt eget modersmål svenska. Så att den har varit otroligt viktig också med tanke på att här finns jättemycket sommargäster i Västra Nyland som det här då har kunnat få vård och snabbt. Och de här boendeplatserna är ju jätteviktiga, och man tror att man med sån här gemensamt boende skulle kunna åtgärda det och minska på de här dygnet runt boendeplatserna, men det kommer inte att gå. Allt fler är ännu sämre skick än tidigare. Man kan inte liksom dels inte mer bo hemma fast man får då hemvård, plus att de här gemensamt boende, det är inte heller liksom dygnet runt service. Så att börja minska på sådana här platser är också liksom en lite liksom, det är panik att göra det nu, för att vi kommer att bygga och behöva sådana mycket fler ändå i det här i framtiden. Välfärdsområdet behöver satsa på att människor mår bättre, att de är friskare och att vi upptäcker sjukdomar i god tid. På så här sätt undviker vi dyr specialsjukvård. Vi sparar också människors lidande, men givetvis också skattepengar. När det kommer till frågor som handlar om liv och död förstår alla att besluten och förändringen känns överallt. Vi landar i egentliga Finland, där området består av såväl storstad som små skärgårdskommuner. Vilket sätter sina egna utmaningar då servicen ska planeras. Niklas Kusef och Regina Koskinen är vana välfärdspolitiker efter den första perioden. Vana vid att kämpa för service på svenska i Varra, men det finns också Sorsens historia som Kaskisbacken att lyfta fram. Responsen är nog ganska aktiv om inte annat, att som politiker här i välfärdsområdet nu så får man nog, jag sa med någon, att om inte dagligen så i alla fall många kontakter per vecka av invånare i egentliga Finland som har olika problem, och
Visst, jag vet, det är många problem. Det har varit många problem som välfärdsområdet har skapat. Många problem är också sådana som inte välfärdsområdet har kunnat inverka på. Vi har nu planer på att det här huset där vi nu sitter i framtiden kommer att vara en garanterat tvåspråkig vårdcentral med så brett utbud av tjänster som möjligt som ska garantera också vård på svenska för hela regionen. Jag ser Kaskisbackens framtid som central när det gäller vården på svenska i egentliga Finland. Att kunna liksom använda de resurserna som finns och bibehålla servicen, utveckla servicen, forma det här välfärdsområdet och samtidigt ändå försöka liksom få det att gå ihop ekonomiskt. Att det är nog den här största utmaningen som jag ser. Att vi kommunicerar bra och samarbetar väl och har liksom det här fokusen då för den här servicen riktat till förstås hela egentliga Finland men ändå i första hand svenskspråkig och liberal politik och skärgårdsförhållandena också de som vi bevakar långt. Så. I Österbotten har SFP idag majoritet i välfärdsområdets fullmäktige. Men vad betyder det egentligen? Hur har allt gått med mera satsning på barn och unga och enheter som förändrats? Vilken debatt och vilka frågor har varit som mest utmanande i just det området? Vi sökte upp Anne Salovaara-Kero, Hans-Erik Lindqvist och Mikko Ollikainen i Österbotten. Vi träffade dem under ett fullmäktige möte i april. Alltså den här ständiga förändringen, det är ju det, det är ju en ständig förändring på gång hela tiden. Och det är inte lätt för vare sig personalen eller heller för befolkningen. Att det är liksom, den biten har varit att hur liksom nå ut med informationen också och korrekt information om vad vi håller på att jobba med. Förhoppningarna var att få vara med och jobba i den här historiska reformen. För mig viktiga frågor har alltid varit också förebyggande frågor. Och ska vi säga nu när man tittar på vad vi har gjort så har vi jobbat jättemycket med dem. Men givetvis har det kommit många överraskningar här under de här senaste par åren och också stora utmaningar som vi har fått handskas med vartefter. Så ser jag ju ändå att vi har en organisation som fortfarande kommer att kunna erbjuda närservice. Den kommer att se annorlunda ut. Vi har digitaliseringen, vi har robotiken, vi har AI som kommer som ett tillägg. Men samtidigt har jag nog den liksom, litar jag på det att fortfarande behövs ju människan och människorna behöver vård och att de ska få det så nära hemmet som möjligt. För det är ju en genuin oro och jag tänker att det har ju människor rätt till och det är förståeligt och jag tänker att om man inte de här frågorna engagerar människor så vilka frågor ska då engagera? Jag tycker det är fullständigt förståeligt att det gäller att lyssna, ta den på allvar och sedan också att förklara och berätta liksom varför de åtgärder görs som görs. Det börjar kännas som att nu börjar det gå lättare. Att vi har som fått en struktur på förändringarna. Ledning med kunskap gör att man hittar alla de här problemen som finns. I en stor organisation så är det svårt i början när man ska försöka få allting att fungera. Men sen när man får det att fungera och man leder det på ett modernt sätt så tror jag att det blir mycket bra. Det tror jag faktiskt. Så länge vi kan hålla det här gemensamma området här nu som är Österbottens landskap så tror jag det blir bra. Så vi har satsat i Österbotten ganska mycket på välfärden och åldringsvården till exempel. Och då är kanske det kan uppfattas i en del områden att det är en nivåsänkning. Och det här nu då blir det ju jämlikt i hela Österbotten. Och för att vi hittar de rätta sätten att jobba så tar det sin lilla tid. Vi åker mot mellersta Österbotten och Marlene Timonen och Margita Lukkarinen. Där blev läge ett annat än man trodde när Soite kom till. Idag betjänar området en mycket större helhet än gemene man kanske vet om. Det har inte i något sammanhang känts så att vi behöver kämpa för det svenska språket. Tvärtom så har det varit ganska bekvämt att luta sig bakåt och lyssna till de finskspråkiga kollegorna när de berättar hur viktigt det är att Soite kan betjäna på finska och svenska. Även om vi gick ordentligt back mot förmodan 20 miljoner så har vi ett klart styrinstrument för ekonomin som gör att vi inom utsatt tid
tror jag åtminstone att vi kommer att klara oss så att vi får ekonomin i balans till utgången av 2026. Det finns en viss oro för den här sjukhuset, vår centralsjukhus, och det här, i synnerhet för det här födelsen, de här kvinnokliniken. Men vi måste bara upprätthålla den här diskussionen och ta fram de rätta sakerna och inliva förhoppning i folk att det vi kommer att klara det. Att i första hand handlar det om att utveckla bättre service för invånarna. Jo. Och det här glömmer man ofta bort, att det blir liksom ramaskri att man lägger ner en bäddavdelning. Men i själva verket lägger man inte ner, utan man kanske ändrar om funktionerna så att det bättre svarar mot det behov som patienterna har. Efter ett par år med välfärdspolitik och nya strukturer kan man konstatera att förändring och all omställning tar sin tid. Det är viktigt att invånarna är delaktiga i beslut som berör dem, och det är positivt att det är så många som har engagerat sig. Samtidigt är förändring och färre serviceenheter någonting som slår hårt för många, vilket är förståeligt. Vården är inne i ett brytningsskede, den blir mer mobil och digital. Det innebär att den kan komma närmare dig och att vi kan få tillgång till fler experter än vi haft tidigare och att människorna kan bli mer delaktiga i vården. Det kommer att ta tid, och visst kommer det att vara tufft tills vi får allting att fungera. Nu behöver välfärdsområden arbetsro och ett löfte om en stabil finansiering. Det här krävs för att vi ska kunna utveckla verksamheten, behålla vår personal och framförallt kunna leverera en högklassig vård. För SFP fortsätter arbetet för en nära, professionell och tillgänglig vård tillsammans.